Beräkna negativ 1 upphöjt till 2. Så har vi negativ multiplicerar med negativ, det blir 1. Den här är 3 negativa, den här. Så har vi negativ 1. Det här är 4 negativa, så har vi 1. Och den här blir 5 negativa, så har vi negativ 1. Och den här blir 6 negativa, så har vi 1 igen då. Så varje par blir ett positivt. Så vi har ett par här, två par här, tre par där. Så vi har positiva på dem. Så den här blir 0. Den här också är 0. Då har vi 1 kvar.